Hallå allihopa, god morgon, god middag, god kväll. Vad har vi jämt oss om inte Peter Parker? Ni såg ju utvis detta på tumnagen, så det är ju ingenting som är hemligt. Vi är ju på väg upp till Lars. Vi ska hämta, tanken är att vi ska hämta två stycken grollar och en hulken som jag kallar den. Jag har nämligen lånat den här, jag tror att det är en 165 eller 167 någonstans där. Jag har lånat den här traktorn när jag bodde i Hule. Det är ju typ skett länge sedan. Ja. Och sen så tog han tillbaka den, för jag fick ju en groll ut Anna 2015. Så jag har haft den sedan dess. Så nu ska vi upp. Det är ju nämligen så här att Lars vill ju bli av med lite grejer på gården. Och då tyckte han att det passar ju bra om jag får de här grejerna. Ja. Och jag har ju varken kärra eller bil för att dra alla dessa grejer. Så då har vi med oss Peter. Och vi har en dag, egentligen skulle Bebbe med, men han tyckte att det var gött att vara hemma och ligga i sängen och götta sig. Så vi har långkärra med oss. Storkärran. Vi åker i den här ramen. Det ska nog gå. Det ska nog gå. Hur mår du, Peter? Jag mår bra, men man kan tro att jag är förkyld, men nej, jag är inte. Jag är nämligen jävligt allergisk mot katt och damm. Varför? Vi är på ett sånt ställe där de borde ha damm och katt och snickrar. Så att jag har haft svårt andas typ hela veckan. Mm. Och nu när det börjar lossna så blir det vattensnor och alltihopa istället. Därför låter det som jag gör. Yes. Men annars mår jag bra. Ja, gött. Hur känner du inför att vi tog ner liven häromdagen? Det tyckte jag var vettigt, ja. Tror jag. Det var ju inte så många av oss tre som hade koll på att det skulle vara... Jag vet inte ens om jag tänkte på att det stod en kamera där efter 5 minuter. Nej, men lite grann så var det. Det blev lite väl bra. Festerna som jag sa i förra videon, vi brukar ju ha såna här kalasfester. Ja. Det var ju inget olämpligt som hände eller så, men vad fan. Tre karlar som sitter och fyller skrålar så, ja. Det är ju inget roligt. Nej, det var lite roligt. Ja. Men som sagt, vi är på väg upp till min föräldragård och vi syns när vi kommer dit. Ja, här har vi det. Föräldragården. Laggården är sedan 90, vad kan det vara, 96, 97. Den låg på andra hållet innan. Det var en timmerlaggård, men den brann. Vakar du? Vakar jag. Det är ju sådana, vad heter det? Vad heter kassetter, vad heter det? Mm. Element. Jajamän. Men vi gör så att vi går in och tar en kopp kaffe, tycker jag. Mm. Och så här såg det ut för. Nu ligger lagom på det hållet innan lådan så. Vi sitter i köket och pratar om lingrävare. Här står en Åkerman 610. Och där nere står det en 475. Sen har det ju byggts till här och grejer. Men så var det när jag växte upp. Och jag står där nere. På en trehjuling sätter jag nog på, tror jag. Mm. Någonstans 85, 86, 86 kanske. Om den jävla tonåring så såg jag ut så här, så bra. Grann som fan för det. Tors hammare hade jag med, vet du. Här är, som jag kallar för hulken, som jag hade. Isla, ja. Är det ström på? Nu ska jag ha ström på. Du får lägga ny friläge neutral på. Nu ska vi se andra hållet. Går du, ja. Du sprätter lite i kablarna, lossar dem eller? Det var någonting som... Ja, det kan du. Testa.
också. Lite nu. Peter! Ja? Jag har ju en... Jag har ju ett säte hemma. Ja. Som jag fick utav dig. Vad var det? Ja, det är till gräsklippan. Jag har ledig gräsklippan. Den borde passa här i. Ja, förmodligen. Jag vill byta ut den. Perfekt. Ja, nu när hulken är igång så ska vi gå till nästa traktor. Och det är den här. Det är den här som är planen att jag ska ta med mig hem. Det är ju en båge. Är det original, Lars? Va? Är det original, båge? Ja, original. Ja. Så den ska jag på min. Och så ska lamporna på uppe på. Det blir bra ljus. Vi ska pumpa lite däck. Vi sa att vi skulle dra med traktorn, men Peter har ju en bil som är bättre dragförmåga. Jag tror motorhuven är lastgruvad. Ja, men det är nästan bra då. Ja, det är ju för kallt för detta, precis som far sa, men hjulen har ju låst sig. Antagligen så är det här det fröset. För det här rör sig. Kopplingen gick ner, men den gick inte upp igen. Så det är alla växellöda som har gått in vatten. Allt har fröset. Det är bandfröset. Och detta var ju en TED 20. Troligtvis. Och Lars sa det innan att den som är där på baksida var en 49, va? Ja. Och det är ingen grollmotor då. Snyggt. Det är 230 fram. Ja. Är det en 230 fick du upp? Nej. Är det 320 eller? Det är 60. Det är 60. Det ska alla bara tina in där. Nu! Nu händer vi grejer. Ta ju en stund innan den kommer in, ja.
Vad händer om vi rullar lite då? Och får lite hjälp. Vad tanke? Ja, det är ju det. Det verkar ju som att han skrev så fast i lördagen. Ja. Fyrhjuling med vinsch. Ja. Den brann upp. Brann upp? Ja. Jag hade säkringen på lag. Alltså brann den upp? Ja. Han läckte där. Ja, det är en dammel här nere. Vad fan? Ja, han körde och antagligen så flydde han över. Ja. Och då han skulle ha startat vassan. Det var ju lite snö jag hade plogat, så det var lite liksom vallar kvar bara. Ja. Jag vräkte ju på motorn, men sen sprang jag som en jävla idiot hit upp och brandsläckade och ner och tömde den. Ja, det var klart. Nej, då dog det. Jaha. Och så var det såhär, puff, igen. Okej. Okay. Det var första och sista gången han sprang. Ja, ungefär så. Han går ju åt ett håll, men du har ingen fettkanna, fettspruta. Det är ju att det smälter, för det måste ju vara i silt. Ja. Det är ju riktigt där vi kör i. Ja, eller rost. Ja? Rost kan du ju med vara, om det är helt torrt. Där händer något. Jag tror det är i. Jo, men om det tinar kan man ju trycka ut vattnet med smörja. Nu är däcken raka. Ja. Det är nog som du säger, både is och sketet i som har frösit och fastnat. Säger du Peter? Är du till rest? Ska vi byta dragfordon nu? Och så kopplar på kärran, ja, och fäller den. Och ställer han 90 grader, som man säger så. Ja. Och så tar traktorn. Och drar med den, ja. Ja. Eller putta. Nej. Det är ju hjulen i loftet. Nu går jag in. Gör det. Jag vill inte se det också. Ja, men så gör vi. Ja. Det läcker jag jämst i morgon. Det är ju varmt och gott här. Jag skulle haft en slägga och bunkar på här så att det liksom... Där ligger det handslägga innan så... Där. Ja, då har vi haft en gräs. Jag fann inte min andra vant vägen på. Jag tycker att trampar med det på en kopplin. Ja.
det tinar kan man ju trycka ut vattnet med smörja. Nu är däcken raka. Ja. Det är nog som du säger både is och sketet i som har frusit och fastnat. Säger du Peter? Är du till rest? Ska vi byta dragfordon nu? Och så kopplar jag på kärran, ja, och fäller den. Och ställer den 90 grader som man säger så. Ja. Och så tar traktorn. Och drar med den, ja. Ja. Eller putta. Nej, nej, det är hjulen är lossade. Nu går jag in. Gör det. Jag vill inte se det också. Ja, men så gör vi. Ja. Släpp loss och så... Så tar vi traktorn till det resten. Ska du inte ha på den andra? Nej. Ska du inte ha med den andra? Det vet vi inte än. Nej. Men försök dra den fram till det hörnet. Men ta lite omtag så du backar och så dra rakare. Gick Peter? Ja, då. Då har vi den i detta hörnet. Ska vi vri nu då så vända åt det andra hållet då? Ja, det är lite tanke. Och så backa på den även så. Men ska vi ta den gröna och försöka få loss? Ja. Ja. Yes.
Håll! Ja, men nu behöver vi inte ens snurra skit här. Det står ju här. Förstängt. Ja, det är en arbetskamrat. Vet du vad han sa när vi körde oljefat ospända? Fullt fat står still. Men vi binder lite då. Vi binder lite. Vad säger du Peter? Känns det bra? Sicken skit. Ja, det är kul. Det är ju sjukt med att den traktorn som har stått still i 20 år bara hoppa undan och börja rulla som den aldrig gjort innan. Nej. Medan den jäveln som inte är så gammal. Den mådde inte så bra. Borde satt fast i allt. Allting. Den har stått i mer än 5-6 år kan jag säga det. Den? Ja. Den kan ha varit flyttad en meter bak. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, då räknas det ju inte. Ja, det så är det ju. Ska vi se om jag kommer ut på åker. Ja. Jamen. Oh. Nu jobbar han med fyrhjulsdrift här. Vad hände där? Jag vet inte. Det låter ju jätteilla. Ja. Kan ha hänt något? Vad händer om du bara lägger i bakhjulsdrift då? Ja. Fyrhjulsdriften har gått åt helvete. Fyrhjulsdriftshaveri. Går inte nog med det, det går inte att köra i bara tvåhjulsdrivet för det låter som någon äter cornflakes i bilen. plus att vi har en kärra som har sjunkit. Alltså, det drog ett halvvarv på bakdäcken. Ja. Jag kopplade i fyrhjulsdriften. Det första som händer är att det börjar låta konstigt. Ja. Vi hann ju inte ens börja leka. Nej. Något som inte ska ha hänt. Vi får låna Larsa bil. Hem. Mm. Och så får vi åka hit och lämna den. Vad har vi att dra med ordentligt? Inget. Den, ska du ha den på måndag? Lämnar jag. Kärran? Ja. Ja, eller, jag vet inte. Eller vad tänker du? Vi får fundera, men vi får lösa detta bara på något vis. Du kan ju åka med mig i min gröna traktor nu, William. Nej, fan eller. Ja, vi tog ju Dodgen, försökte dra med grollen, det gick inte. Körde upp Dodgen, visade sig då att det har gått sönder. Satte på Forsans X-Trail. Och försökte dra med grollen, eller grollen, säger hulken. Gick inte heller. Så nu ska vi koppla på strömmen till Dodgen. Så vi kan fälla och köra ut traktorerna. Och för att sen då ta farsans extra och dra upp kärran. Där är vi nu.
Hur känns det, Peter? Jag är med SOS. Är du med SOS? Hallå, då Peter. Ja, nu ringer han assistans. Det är en sån där kalasdag. Ja, visst är det. Ja, nu har vi dratt av traktorerna igen här. De där jävla traktorerna ska med. Annars var ju allt det här förgäves. Ja, det är sant. Ja. Får vi göra ett nytt försök helt enkelt. Ska du se om du får fram en? Borde gå. Kära väger 800 kilo. Ja, borde gå. Vad säger vi? Det fan inte. Vi drar då. Ja, ja, vi drar. Vill du ha skjuts eller? Gärna. Då åker vi. Nu är vi hos Peter. Ska ställa av hans andra kärra och så ska vi ta hans Iveco. För traktorerna, de skulle hem. Efter en jävla massa om och men. Nu. Så är de på. Herre julkar. Kan vi inte göra det imorgon med? Vi är inte färdiga än för vi har en traktor kvar. Ja, just det. Vi fick ju denet härifrån. Bergen har varit där och hämtat Peters bil. Vi har fått på det här till slut. Var mycket lättare än förra gången. Varför var det det? Jag vet inte. De fattar det nu traktorerna att vi ska nog inte jävlas med dem mer. De börjar bli tjuriga. Ja. Ja, vi är ju bara fasta här och så åker vi. Sen åker vi. Bra. Så vad är planen nu, Peter? Planen nu är att vi inte är långt ifrån Dannike. Där har jag ju en anställd som har en likadan buss nästan. Som får dra 3,5. Han hade ju gått på lördagen redan. Så att hans fru och han kommer hit och hämtar mig. Mm. Och så får jag åka med till Dannike. Mm. För att hämta den bussen, för hon vågar inte köra den. Själver. Själver. Nej. Och så får du sitta kvar här. Ha. Eller det behöver du kanske inte. Jo. Jo, jag sitter här, det går fint. Ja. Ja. Mm. Det är planen. Ja, men fan vad trevligt. Ja, det är inte riktigt. Och jag har bara glykol att dricka med. Gillar jag. Ja. Men det var tur att vi gick upp 8 i morse så att vi hann med det här idag. Det roliga är att Peter sa till mig innan att Karl, kan vi inte umgås ikväll? Bara sitta framför brasan och dricka en burköl. Mm. Vi är ju inte där än. Men vi kanske kommer dit om vi har tur. Ja, vi har i alla fall fått våra damer att planera ihop mat och dryck och sånt. Mm. Men vi vet inte när vi är hemma. Nej. Och det sa du till Sandra också, kommer jag ihåg. Mm. Hon frågade när ni är hemma, eller vi är hemma. Mm. Och då sa du att jag har ingen aning. Och det har vi fortfarande inte. Livet är skit, sen dör man. Det är konstigt. Planen var bara att vi skulle... Jag väckte Peter 8:00. Vi skulle åka till min föräldragård och hämta dessa två traktorer. Plus Hulken som jag kallar den. Den gröna militärtraktorn. Och så blev det en sån här dag. Men jag skulle kunna tro att Peter är snart här. Så vi kan åka iväg med detta. Vi väntar ju dock på en bergare också till den här bussen. Vilken jävla dag. Ja, ja, ni får följa med. Ja, bergare nummer 2 här nu. Det är hur bra som helst. Det är en mekanisk ställning. Jajamän. Det är en mekanisk.
fart. Det är ju bra att veta. Brukar vara ett kraftigt. Ska vi ta kärran? Hur känns det, Peter? Ja, men det känns bra. Jag hade ändå inte velat vara hemma. Ja. Hoppas att detta reser nu då. Släpp hans kontaktslaget. Bra i vatten. Vilket jävla år. Ja, den är inte för kort i alla fall. Nej. Två är den ju. Och nästan har flagga bakom över varandra. Ja, men det är ju lugnt. Det var lugnt. Jajamän, det var de skenorna i ljuskanan på. Ja. Glöm inte stänga av ljuset sen, Peter. Ja, det är bara göra. Jaha. Vad tror du, Peter? Vi skiter i den gröna nu, va? Vi skiter i fel traktorer för idag. Nu ska bergen åka här. Och vi tänker... Vi åker hem, va? Vi åker hem. Ja. Vi får av dem här. Ja, det ska vi också göra. Ja. Jag har en hemmagjord öl hemma sen om du... Det är äventyrligt att besluta. Nej, det är sant. Men vi håller tummarna att detta nu bara funkar. Yes. Vi ska kolla höjden där. Jaha. Tänk om man inte får den nu då och så... Då stannar inte vi kvar. Han får slita med däck han vill. Nu är det, Peter. Nu vågar vi tro på att vi kommer hem, eller? Jag tror det. Där står de. Står de jävla av sig. Ja, vad gött. Ställ dem till rätta lite i dagarna. Nu åker vi till tjejerna. Ja. Ja, nu sitter vi här hos underbara familjen Westberg. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Det var ändå du som föreslog att vi skulle hit. Ja. Vi fick hem de här två traktorerna. Men den gröna får vi, du får där kanske köra med imorgon då, så får jag hämta, köra den hem. Imorgon vet jag inte vad. Ja. Skål. Och tack. Skål. Välkomna hem. Tack. Underbart. Säger jag. Nu tar vi kväll och njuter. Ha det gott allihopa. Tja.